bara du just nu. And my fucking aim is like... De är ett squad, jag lovar. Om inte han typ kommer försöka börja skjuta den andra stummen. Okej, han bara försöka skjuta den andra stummen. Men quality är inte det bästa, så fan. There is... There you go. Vadå, va? Nej! What the fuck? What the fuck? Vadå? Jag måste stanna. Jag känner här killen. Va? Jag känner här killen. Det är TSK ju! Jag vet! Han är TSK, mate! What? Jag känner... Han dödar TSK! Walla! Du dödar din fucking teammate! Vi fan kom in i samma! Ej! Är han med i TSK Discord server? Jag känner han. Alltså Walla, jag känner han. Vad heter han i TSK Discord server? Är han Joris? Va? Nej, Antonin 1. Va? Okej. Okay. Ej! Tja! Ring han! Lätt. Ja, den är gumpen.